Ja, vi vann. Ja, det var skönt. Verkligen. Det var efterlängtat. Jag är lite glad. Storlättnad. Steve tycker också det är bra. Ja. Avgörande faktor, Zacke. Ja, han kom ju in och spelade riktigt bra, måste jag säga. Det var ju jävligt kul att se. Tog 32-34, tror jag. Ja. Så att, vart väl någon retur kanske och sådär, men ändå ja, bra. Satt inte på jättestora prov, men försvaret sköt till sitt jobb också samtidigt. Så att... ja, målen var ju inte så mycket åt egentligen. Kanske står lite långt in på andra målet. Ja, lite mer aggressiv i spelet så kommer det ju bli bättre. Mm. Ja, men det är kul att han får gå in och vinna direkt ändå. Han kommer spela nästa match. Ja, det känns han ju måste så. Han kan ju inte peta nu från första spal. Vi får ju se vad som händer med Malik också. Ja, han är. Nu är han borta. Det är jag säker på. Ja. Han har ingenting att hämta, tyvärr. Och Pikkarainen avgör igen. Eller bidrar väldigt starkt till det i alla fall. Mm. Det är, kan jag se lite likheter där i förra säsongen med Viktor Hedman. Han var riktigt bra i 4-4 spelet också. Ja. Med sin skridskåkning och kyla. Men det var... ja, precis. Det är sant. Men Pikkarainen, han har ju den här förmågan att slå det avgörande passet också. Han slog flera bara upp spelspass också. Ja. Första passet som jag saknat. Mm. Så han kommer ju helt klart mest till sin rätt i 4-4 spelet, tycker jag. Han får lite ytor och får gå lite som han vill. Det är lite grann den spelare jag saknat för jag. Mm. Och Molinde var duktig. Ja, Molinde, vad har hänt med honom egentligen? Ja. Det där har jag aldrig sett från honom förut. Nu var det inte bara att han gjorde mål, utan han gjorde en massa andra saker också. Ja, det är han som var skenaden helt enkelt. Ja, för det jag har aldrig sett han gå på mål som han gjorde och var på Åkerlund och körde in i klubban på honom efter blockering och... tack, Blas, och ja, kom med i kampmoment. Ja, det är riktigt skönt att se. Sen Moshish, han gjorde ju en... tabbe igen. Ja, där det är egen zon när det höll på att bli... eller det blev en 2-1 situation och så ramlade han på arslet, eller hur det var. Ja, det känns som att det klingar lite fel när man går ut till hockey i Sverige och säger att det måste bli bättre och sköter det själv inte så jättebra. Brister lite i fokus. Mm, det såg inte så jättebra ut kanske just på den situationen. Nej. Dock gjorde han inte bort sig under hela matchen. Alltså han... nej. Han var inte dålig, men... han måste höja sig fortfarande. Mm. Sen, du tyckte att Sten var riktigt bra idag. Ja, bortsett från misstaget där i som ledde till 2-1-målet så var han ju egentligen klockren. Ja, för det var ju väldigt typiskt för hur det går för laget just nu. Att man skulle släppa in den där... bra lag, hård tur. Mindre bra hav, otur. Ja, så det känns ju himla typiskt när det kommer ett sådär pass stort och avgörande individuellt misstag som det kunde ha blivit då, om vi inte hade blivit helt. Precis. Green var totalt värdelös. Ja, igen. Det var inte bra många gånger från hans klubba. Tidigare har man kunnat se genom fingrarna med hans bristande inställning i anfall. Han har jobbat hem väldigt, väldigt bra och skött defensiva arbete som han har gjort tidigare i sin karriär. Men när han inte ens sköter hemjobbet så kan man ju börja ifrågasätta vad han har att göra när han inte som följer med situationerna fullt ut och går och peta istället. Och, Sen tycker jag att som nordamerikan så man hoppas på lite aggressivare spelstil och kunna smälla på också, inte bara där och jag tror han hade en tackling i hela matchen. Ja. Det är stort IG. Det... om man ska vara så en defensiv specialist som ska spela stenhårt. Ja. Det såg inte bra ut från honom idag. Sen har vi coaching här och där har du en del att säga. Ja, frågan är vad spelarna tycker egentligen om coachningen när... ja, nu står en 4-5 spelare och rycker efter Sajkowski när det är en halv minut kvar. Men Orsava håller kvar honom och vinkar bara tillbaka honom. Sen tar han inte målvakten förrän det är 19.44 på klockan. Ja, det är väldigt tur att vi lyckas få in en puck ändå. Men det berodde knappast på vi hade ett ganska bra tryck. Mm. För att må extra forwarden han knappt in i zon. Nej. Så att det var inte för att han ryckte målvakten som var mål. Men jag tycker ändå... tidigare har han varit duktig på att ta målvakten hyfsat. Ja, det känns som att han har varit lite rädd efter att de släppte in till Skellefteå i helgen. Ja. Och släppte de helt i öppen kassa. Ja, just det. 3-0 målet. Och sen kan man ju ifrågasätta hur de ställer upp laget ibland när de till exempel plockar bort Adam Eriksson och sätter in Christian Forsberg i tredje kedjan när Adam Eriksson visar väldigt goda intentioner framåt vilja. Mm.
egentligen, alltså då han egentligen spelar mycket på en vassare nivå helt enkelt än vad Josh Green gör. Och sätter istället in Christian Forsberg, Josh Green får fortsätta spela uselt. Mm. Ja, det är väl att han prioriterar defensiv och inte vågar gå riktigt för. Han är rädd för det bort sig helt enkelt. Ja, ett mål blir så oerhört dyrt. Ja. Det är väl kanske så man kan se på det. Men det kan ju fortfarande inte bli sämre, utan det kan ju bara bli bättre. Så att, ja. Mer framåt vill jag. Mm. Vi tycker i alla fall om det vi har sett av Adam Eriksson så här långt. Ja, absolut. Så var väl lite frågande till uppställningen där i 4 mot 4 i början av förlängningen. Han stoppade in Enström, Madsen och Timander och Green. Det kändes ju inte jättehett kanske. Men... Nej, då egentligen Madsen är den enda som har visat någon sorts form överhuvudtaget på slutet. Så det känns lite fel att slänga in både Enström och Green. Då fick jag annars vilja vila stund så de kunde sätta igång med Skröder, Zuccarello och Svartblad på en gång. Precis. Jag hade gärna vilja se mer av Pickering i förlängningen också. Jag tror jag fick bara en kort stund där. Ja, vi fick ju powerplay så det var ganska givet att stoppa in honom där. Ja, jag tycker det. Mm. Och sen så var det otroligt kul att se att det var så många på läktaren. Det var 7000 pers på matchen. Ja, 7001. Ja, vi behöver alla kronor vi kan få. Ja, tacka alla Team Reuters som kom och sponsra. Mm, det var hemskt snällt. Ja. Tack så mycket. Ja. Sen måste vi tacka domarna väldigt mycket. Eller Svenska Hockeyligan för att de utvecklade domarsystemet. Mm. Två stycken bortdömda mål för Timrå som var, ja, de var i regel vidriga. Så att det var inget mer än så. Men frågan är, var det bara en huvuddomare om vi hade fått dem bortdömda? Mm. Men nu var ju den här domaren väldigt, väldigt säker. Och jag kollade dess på kameran och från vår plats på läktaren så tycker jag att vi såg klockrent att det helt enkelt inte var mål på någon av dem. Mm. Det var kanske det första där de fick stå och slå ett tag som kan ha varit gränsfall. Om den var blockerad eller inte. Och andra målet då stod ju och vevade en jävla tennis. Så att, nej. Ja, det var ju kanske mer såklart att döma bort. Mm. Men som sagt, är det bara en domare där så är det lätt att ett sånt där mål blir godkänt även om det är regelvidrigt. För att domaren kan stå så långt ifrån situationen. Ja, precis. För det har ju hänt förr liksom. No. Sen tyckte vi att... Zuccarello började ju tappa formen helt. Ja, han ser inte lika het ut som han var de senaste matcherna. Det kanske man inte kan begära heller. Det är nästan bara han som har stått ut ur laget. Ja. Han hade ju några duster där med Per Styr. Jag vet inte ifall det kan störa hans spel att han går och fokuserar på annat. Eller kanske en etablerad taktik av Timrå. Och han märker att det är Zuccarello som står för mycket av det offensiva... Ja. Att de satte styr på honom och den andra. Men vi får vara jävligt nöjda med... Ja, resultatet är inte så mycket att klaga på. Och det är ju helt galet att historien upprepar sig. I Timrå så blev det Timrå som fick kvittera med... Vad var det då? 6 sekunder kvar eller någonting? Ja, något liknande. Ja, och sen, det gick åt rätt håll i alla fall. Ja. Och sen får vi kvittera med 10 sekunder kvar. Det är ju hur underbart som helst. Ja. Så är vi bara jobba vidare på det här. Ja. Så syns vi nästa match eller något. Ja, så fort vi kan. Eller hur, Steve?